Och jag har fått ett ord till den här kvällen faktiskt, måste jag säga. Jag tror faktiskt inte att jag har predikat om det riktigt i ett sånt här möte. Men jag kan inte komma ifrån det. Har du varit med om det någon gång, pastorn och jag? Så ni får ord som man, jag kan inte släppa det. Och det har ju med det temat som vi redan har sjungit om. Vi har med det temat som vi redan, det har med bönens enorma kraft. Och jag ska tala om att du kan få vara med om och se människor befriade från onda andar på distans. På distans. För det är ju inte alltid så att du kan ta in människor i en sån här kyrkobygd. Det är ju skrämmande för människor som bär onda krafter i sig. Men det räcker med att du är troende. Jag ska ta det om en liten stund. Men jag vill ändå säga det faktiskt. Vet du om att Einstein fick en fråga av en student en gång? Som sa så här: finns det ingen grundforskning kvar? Alltså någonting grundforskande. Jag vill ägna mitt liv åt att forska i ett grund. Någonting som har med grundforskning att göra. Och Einstein sa, det skulle i så fall vara det här med bön. Och kvantfysiken har att göra med att det är svårbegripligt hur en observatör kan påverka det som går fortare än ljuset längre bort. Alltså, det är svårt att förklara. Det är någonting att verkligheten är mer komplex. Och alla finner den djupaste fysiken fullkomligt obegriplig. Och den som inte gör det ljuger. Okej. Och det är det som är så spännande med Bibeln, va? Alltså jag ska tala om egentligen en text, både Matteus och Markus, som jag måste säga, jag har läst det massor med gånger. Är man över 100 år så har man läst ännu mer gånger. Men alltså, den står där, va? Och det är mycket märkligt. Jag ska dock berätta en berättelse först. Jag satt med en missionär, äldre man, nu. Jag är inte säker på att han lever längre, för det var länge sedan jag hade kontakt med honom. Han berättade följande, jag ska inte nämna namn och jag ska inte nämna plats, men han berättade verkligen detta. Han sa, han var på ett missionsfält i en befrielseakt. Nu talar vi raka puck, det är så skönt att få vara i den här kyrkan, för man behöver inte fråga om lov vad man får predika om, annars är det så vissa församlingar, får jag predika om det där? Nej! Man har klippt lite i Bibeln, så att säga. Bibeln ser ut som ett fisknät i vissa församlingar, men här får man predika allt. Och det är som att Leif säger, står någonting på pärmen, då får du predika det med ungefär. Så att, och det ska vi naturligtvis hålla oss till skrivet. Men alltså, det är frihet där, det känns gott, och jag vill säga det verkligen. Alltså. Men den här missionären var i en, han fungerade i nytestamentlig kristendom, det vill säga predikade ett rent evangelium om omvändelse och frälsning, och bad för sjuka, men också satte människor fria. Och nu befinner han sig i en situation där han ber för en person som bevisligen har onda krafter, onda andar. Och du som lyssnar på det här kanske undrar, jag känner inte ens till begreppet onda andar. Jag vet inte vad det är för någonting. Det vet man ju förresten. De flesta har inte problem med onda andar. De känner till att det finns ondska. Det man mera problem, finns Gud. Men det finns ondska, och Bibeln benämner dem som onda entiteter. Och ibland är det svårt när man talar om andliga ting, va? Det fanns en filosof som heter Wittgenstein, han sa att när man talar om andliga ting, då rusar vi mot språkets gränser. Men vi har fått en språkdräkt och vi säger onda andar som binder människor. Nu befinner han sig i en befrielseakt, och så plötsligt säger den onda anden så här: om du kastar ut mig, tar jag din fru. Och han bara, och hans fru var hemma i Sverige. Nej, nej, det kan du inte göra. Så fungerar det inte. Så han hade en blev lite osäker, för anden var så tydlig. Så han driver ut onda anden. Efter någon vecka är han hemma tillbaka till Sverige. Och den kontexten är. Och han möter sin fru som säger, jag vill skilja mig. Och han bara, vänta nu. Det här stämmer ju inte teologiskt. Är ni med mig? Hur kan det här, alltså, och det så utspinner sig 3 månader av fruktansvärd kamp. Han pratar, vad är det, vad som händer? Hon är fullkomligt personligt förändrad. Efter 3 månader av bön och fasta bryter det igenom. Och hon bekänner följande sak. Då hade hon i den församling som de arbetade i, hade hon kommit i konflikt med en annan kvinna.
En djup konflikt, en riktig konflikt. Så djupt att hon vid ett tillfälle när hon hade varit ensam hade varit ute, hade sagt så här högt: Satan, jag vill att du slår henne. Pastorsfrun hade sagt: Satan, jag vill att du slår den här kvinnan. Det visste andarna om. Långt därifrån. Amazing. Eller hur? Allvarliga ting. Det blir ganska djupt idag, Leif. Och jag vet att jag kanske aldrig får komma med tillbaka igen. All själ har varit till honom sen. Jag ska åka ner till Skåne efter det här mötet och fortsätta min turné. Nej, men alltså seriöst alltså. Det finns en connection i andevärlden som gör att distans funkar på ett annat sätt i den andliga världen. Och det är det som är mitt tema. Och nu ska vi gå till Bibeln. Följ med mig till Matteus. Vi börjar där. Och vi måste gå djupare in. Och det här är egentligen, kära syster, det här är ett hoppfullt budskap ikväll. Det är liksom inte någon skrämsel. Det är ett hoppfullt budskap. Men det är ganska märklig text. Ganska märklig text. Matteus 15. Jag brukar säga, jag kanske inte är så bra predikant, men jag kan läsa Bibeln. Pappa var bibellärare, farfar var bibellärare. Jag är uppvuxen, jag är född i en kyrka, jag är uppvuxen i en bibel. Men lyssna med mig. Matteus 15, vers 21. Jesus lämnade platsen och drog sig undan till området runt Tyros och Sidon. Då kom en kananeisk kvinna från den trakten och ropade: Herre, Davids son, förbarma dig över mig. Min dotter är svårt besatt, står det svenska folkbibeln, grundtexten säger egentligen: min dotter är svårt plågad av en ond ande. Det här var ingen judinna, det här var från en annan utanför Guds folk. Min dotter är svårt plågad av en ond ande. Vers 23. Men han svarade henne inte med ett ord. Hallå! Jesus, här är en kvinna som är desperat. Jesus svarade henne inte med ett ord. Det hade räckt för att kränka de flesta. Det här funkar inte. Vi går hem. Då gick hans lärjungar fram och bad honom: skicka iväg henne. Hon går ju bakom oss och ropar. Inte bara så att Jesus var tyst. Hans lärjungar vill driva bort henne från Jesus. Vi har en ganska skön kyrkoherde faktiskt i Sigtuna. En av de få troende som är kvar. Nej, men alltså, han sa, jag frågade kyrkan en gång, Jakob Troné, vad är din uppgift som kyrkoherde? Att inte stå i vägen för Jesus. Jag tycker det var en bra svar. Men här handlar det inte bara om att stå i vägen. Tänk dig, lärjungar säger, vi driver och ropar och skriker bort med den här kvinnan. Det hade sannoliken räckt. För att säga, nej, vad är det här för varje? Ja, här lämnar jag alltså. Men lyssna noga nu, min vän. Den här kvinnan var desperat. Hon hade en dotter hon älskade. Det nämns ingenting om en man här. Det kan mycket väl vara så att hon var i en jättesvag position. Hade ingen man. Och hon visste bara en sak. Det finns bara en som kan hjälpa min dotter. Och det är Jesus. Andra krafter, andra gudar, andra kan. Men den där Jesus vet jag, han har befriat andra. Jag kommer till honom. Han är tyst. Hans lärjungar vill bli av med mig. Men lyssna, ska du få höra. Han svarade kvinnan då, vers 24. Jag är inte sänd till andra än de förlorade fåren av Israels hus. För hon tillhörde inte Israels hus. Jesus hade ett uppdrag att fullborda skrifterna.
Och sen blir världens frälsare. Han hade en ordning. Han säger, nu spetsar jag till det lite. Han säger, teologiskt sett så är du helt fel ute. Du har ingenting. Jag är inte sänd till dig. Han är tyst. Hon blir jagad. Jesus ger henne förklaring. Ja, men hallå. Men vad gör kvinnan? Min dotter är bunden. Men hon kom efter, föll ner för honom och sa, Herre, hjälp mig. Jag är inte här för min skull, jag är här för min dotters skull. Det blev värre. Det blev värre. Han svarade, det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Ja, men hallå. Alltså. Det är ju oförskämt. Det är så tillspetsat så att ja, men nu vänder vi om härifrån. Vad är detta? Hon borde ha blivit kränkt. Men hon var desperat. Hon visste, han är mitt enda hopp. Lyssna på kvinnan. Hon sa, jo herre. Jo herre. Alltså, ursäkta mig Jesus. Hallå. Jo herre. En hednisk kvinna. En kvinna. Hednisk kvinna. Nej Jesus. För hundarna äter smulorna som faller från deras herrars bord. Och Jesus tystnar. Då svarade han henne. Kvinna, din tro är stor. Det ska ske dig som du vill. Halleluja. Det ska ske dig som du vill. Och från den stunden var hennes dotter botad. Det här är ju en märklig text. Alltså. Vi går till Markus. Det är samma berättelse, fast lite kompletterande. Här ska vi dra någon form av teologi runt det här. Vers 24. Markus 7, vers 24. Men vänta nu, hallå. Vad är det här för någonting? Vers 24. Sedan gick Jesus därifrån, Markus 7, 24, och kom till trakten runt Tyrus. Där gick han in i ett hus. Han ville inte att någon skulle få veta det. Han var en människa, han behövde vila. Men det gick inte att hålla hemligt. En kvinna vars dotter hade en oren ande. Fick höra om honom och hon kom genast och föll ner för hans fötter. Det var en grekiskt talande kvinna av syrisk fenicisk härkomst. Han bad att Jesus skulle driva ut den onde anden ur hennes dotter. Jag vet att det är bara du Jesus. Det är bara du Jesus som kan driva ut. Jag vet att andar måste drivas ut. Jag kan det inte. Och prästen här runt omkring kan det inte. Men jag vet att du kan det. Jesus sa till henne, låt först barnen. Det är intressant. Låt först. Proton, först. Först. Låt först. Barnen fäta sig mätta. Det vill säga, jag är först sänd till Israels barn för att fullfölja. Det finns en biblisk ordning här. Du är lite för tidigt inne i den teologiska planen. I Guds frälsningsplan. Du kommer för tidigt. Ja, det är möjligt, säger kvinnan. Men min dotter är bunden nu. Min dotter är bunden. Han kan inte vänta i 20 år till. Hon är bunden nu. Det är inte rätt att ta brödet från barnen. Och här används teckna, grekiska teckna, som är faktiskt oftast är kopplat till just Theos, Gud, Guds barn. Så han säger det här, brödet är till för Guds barn. Och kastade åt hundarna. Hon svarade, herre, även hundarna under bordet äter av paidion. Alltså här talar hon om småbarnens. Äter av barnens smulor. Då sa han till henne, och jag läser 1917 års översättning. För det ordens skull. Tänk att Jesus säger till kvinnan, för de ordens skull. Säga, gå hem
den onde anden har lämnat din dotter. Hon gick hem och fann barnet liggande på sängen. Den onde anden var borta. Det är någonting inom. Vi vill gärna ta Gud. Vi vill gärna ta, så boxar vi in det. Grundläggande i sanna teologiska boxar. Det är rätt, det är riktigt. Vi ska ha det. Men det är som att nåden spiller över. Desperationen. Längtan. Jag tror att Bibeln, Gud genom sin ande har gett oss de här berättelserna. Jag tror att den är sann. Jag tror ju att den är sann. Och det är mycket mer. Jesus gjorde ju mycket mer än vad vi läser i Bibeln naturligtvis. Och skulle vi skriva ner allt han gjorde skulle vi behöva långtradare när vi har bibelstudier. För så stod blir boken, va? Men det är som om han har sagt, alltså för den som bultar, knackar, trycker på. Det är som att, det är som om han säger, okej. Okay. För de ordens skull. Jag låter det ske. Och det här är ett hopp för dig som har ett barn. Eller barnbarn. Jag möter många. Vi möter på Sigtuna, bönecentret i Sigtuna. Vi får också, precis som ni här, många desperata föräldrar. Som säger, jag har inte, mitt barn eller mitt barnbarn knarkar. Eller mitt barn eller barnbarn har bytt kön. Eller min barn, eller mitt barnbarn, eller min vän, eller min bror, eller vad det nu än är fullkomligt bunden av alkohol. Eller område efter område. De vill inte komma till något gudstjänst. I någon frikyrka eller kyrka överhuvudtaget. Vi får inte hit dem. Men du är väl här? Hur desperata är vi? Kvinnan var så desperat. Hon visste, jag kanske kommer olämpligt. Jag kanske kommer. Men jag ber, Herre, hjälp min dotter. Han är tyst. Han har lärjungar som driver bort henne. Jesus ger henne teologisk utbildning som säger till henne, det är egentligen fel tid för dig. Kallar henne, kränker henne. Hon kommer ändå. Min dotter handlar om. Vet du vad? Gud är en god Gud. Och han ser ditt hjärta. Jag ska säga så här. Och det är egentligen det, är det jag vill säga den här kvällen. Det finns ordningar i skriften som är intressanta. Ask and it shall be given unto you. Gud har bestämt vissa ordningar. Till och med sonen själv bad fadern. Psalm 2. En av salta salmernas mest messianska salm. Begär om mig! Och jag ska ge dig hedningarna till arvedel. Till och med sonen själv gick in i... Ja, han bad fadern och det sker. Han bad fadern och det sker. Det är så oerhörd kraft och dynamik i kraften att ropa till Gud. Visa Gud att du menar allvar. Ja, men han är tyst. Ja, han är det. Är det någon här inne som upplevt att Gud är tyst ibland? Att Gud sover? Men Jesus har ju själv visat en liknelse. I Lukas, eller inte liknelse, berättelse. I Lukas 11. Vi går till Lukas 11. Jag sa, Gud, ge mig en sån här predikan med 1, 2, 3. Det funkar inte för mig. Utan det blir många... texter, alltså 1, 2, 3, på det fjärde ska det ske. Det går också att göra så. Men kolla här, Jesus sa till dem efter att han har undervisat om fader vår i Lukas 11, så har ju, jag tror att anden har hjälpt till med redaktören att lägga det i en viss ordning. Jag tror att anden gleder i det. Och då står det så här, han sa till dem, om någon, han lär dem alltså, om uthållig bön. Han sa till den, om någon av er har en vän och går till honom mitt i natten och säger, kära vän, låna mig 3 bröd. Varför det då? För en annan vän har kommit, som är på resa, kommit till mig och jag har inget att sätta fram åt honom. Har ni läst den här berättelsen någon gång? Alltså här handlar det inte om förbön för sig själv. Utan här handlar det om, jag har olämpligt fått ett behov, jag kan inte lösa det. Och det är mitt i natten. Får jag ställa en fråga till er?
Hur många av er, ni behöver inte räcka upp handen och inte svara nu för vi spelar in här. Har du, om du är i en desperat situation, klockan 2 på natten. Hur många, vem kan du ringa? Det är inte jättemånga. Eller hur? Jag ringer pastorn, jag tror jag kanske inte. Alltså, det är ganska många. Personen som handlar om här har alltså en person. Han har kommit in i en situation. Jag behöver bröd och jag har det inte. Det är inte för min skull. Det är för en nödsituation. Men jag har en rik vän som sover. Jag har en rik vän som sover. Det är Gud. Gud sover. Han är rik, han är mäktig. Men det är som om han sover. Hallå! Gud! Nu ska jag inte härma Gud, förlåt mig Gud. Jag menar inte så. Gud skrattar kanske, jag vet inte. Jag är lite teater. Men alltså, det är som om Gud sover. Hallå! Gå hem med dig. Nej! Jag har ett behov. Jag behöver hjälp. Jag har det inte. Men du är rik, du har det. Jag säger er, även om man inte skulle gå upp och ge honom något för att det är hans vän, så kommer han att gå upp och ge honom allt han behöver. För att han är så oförskämt djärv, eller som det står, påträngande. Han säger, okej då, jag ger dig det. Jag vill nämligen se att du stör mig i min sömn. Sätt nu inte rubrik Gud sover eller sånt där. Då får jag massa såna här konstiga mejl. Poängen är den. Gud har byggt in tröghets, och det här är så viktigt. Du ska säga, Gud har byggt in tröghetsmoment när det gäller bön och bönesvar. För att gallra dem och få fram dem som är desperata för bönesvar. Ask and it shall be given unto you. Jag ropar till dig Gud. Jesus gav ju de här liknelsen, ni har hört det 1000 gånger, om änkan. Hon kom gång efter gång efter gång efter gång till den enda som kunde ge henne rätt. Hon hade kommit någon hade stulit från henne. En motpart, står det i Lukas 18. Det är inte Gud som är motparten, han är det enda hoppet. Vi gör en teologi fel. Det är inte Gud. Men det är en kamp. Ge mig rätt mot min motpart. Tyst. Ge mig rätt mot min... Tyst. Till slut. Nu visar Jesus en orättfärdig domare. Till slut säger Jesus. Skulle då inte Gud, som är en rättfärdig domare, ge sina utvalda sin rätt? Skulle då inte Gud ge sina utvalda det som är rätt? Inte det som är fel, det som är rätt. Som ropar till honom dag och natt. Han ska snart nog ge dem. Men ska människor såna finna tro här på jorden? Tro är ju, och det här handlar inte om Jesu andra tillkommelse som jag ser det. Han gav dem en liknelse för att lära dem att be och inte ge upp. Varför gav man sån liknelse? Ja, men vi ger ju upp. Varför ger vi upp? Vi får ju inte bönesvar. Vi ger ju upp. Ja, jag har bett 4 gånger, inte hänt någonting. Jag tror att det finns massor av ting som i Kristus rikedom av löften som väntar på att egentligen förlösas. Visa mig att du menar allvar. Ja, men du är ju tyst. Medvetet, ja. Hon kom. Hjälp min dotter. Tyst. Hjälp min dotter. Gå härifrån. Jag går inte härifrån. Alltså, det finns i skriften ett mått av uppenbarelse. Av en djärvhet. Som är nästan går ut över teologisk korrekthet. Det är oförskämt. Det är på ett sätt oförskämt. Och säger emot Jesus. Det är enda, vet du om att det här är enda gången, alltså det här är teologiskt på gränsen, det är enda gången Jesus faktiskt ändrar sig. Han säger, okej, för dessa det ord, du ska få det. Du ska få det. Nu kan det ju hända att Jesus visste det här, va? Så, men alltså,
Och jag tänker på kvinnan. Kommer ni ihåg kvinnan? Oj, nu höll jag på att trampa snett. Man ska inte trampa snett. Man ska trampa rakt. Men jag är lite rörlig av mig. Jag är ändå pentakostal, va? Har ni hört om den vilda amerikanska evangelisten som var i Sverige? Och han sprang och han ropade och skrek. Och så hade de en svensk tolk som var väldigt stilla och talade, alltså tolkade. Till slut blev den här amerikanska evangelisten lite irriterad. More inspiration! More inspiration! Varpå tolken sa, mer inspiration. Mer inspiration. Han gav upp, va? Alltså. Och jag brukar säga så här. Hellre tyst i anden än halleluja i köttet. Så var dig själv, människa. Men det är klart att det är klart att lite så, men ja, men det är säkert äkthet, tycker jag är viktigt. Det tror jag Gud uppskattar. Men och återigen, det finns någonting i bönens värld som går utöver vad vi egentligen, för det är kraft i det. Och när vi går och när vi ropar, när vi sträcker oss, vi strävar. Ibland är det tyst, va? Ibland, men ni har alla varit med om det. När bönens ande kommer, it's wonderful. Det finns ingenting som är så tråkigt som ett köttsligt bönemöte. Alltså det är säkert, åk hem och ta en kopp te istället. Det är säkert. Men ett riktigt, när anden kommer, be tills dess bönens ande kommer över dig, då. Så vi har ju 3 timmars bön varje fredag i Sigtuna. Det är säkert. Vi får säga till folk, nu måste ni sluta. Vi har jobb också. Alltså, min dröm är att få kliva in i det där Apostlagärningarna 6 så att vi helt kan ägna oss åt ordet och bönens tjänst. Det ropar timme ut och timme in. När det får bli en kraftkälla som vilar över oss. Faktiskt. Jag har ju varit på Sydkorea. Var på Böneberget där. Bott där faktiskt. Det var en affärsman som tog mig dit. Jag fick förmånen att vara där. Jag var på ett bönemöte i Seoul Stadium. Stora fotbollsstadion. Det var ett bönemöte för säljgruppsledare. Det var 50 000. Det var halva säljgruppsgänget. Jag kan säga så här. Det är inget roligt att vara demon i Sydkorea. De kanske går norröver. De ropar till Gud, alltså. Vet ni, om jag skulle ta ett knappnålshuvud och så skulle jag ta solens hetaste massa, alltså det, om det är 20 miljoner grader i det, om jag skulle ta ett knappnålshuvud av den hetaste massan i solen och lägga ner den här så, då skulle, vet ni hur mycket som skulle brännas upp? 16 mil! 16 mil bränns upp av ett knappnål av solens massa. Jag tänker så här. Om vi umgås och ropar och brottas med Gud, så kommer saker och ting bara förlösas över oss. Saker, Guds, den där gudomliga naturen, va? Det börjar prägla oss. Och så är det kraft, inte i första hand så mycket babbel och så mycket prat. Jag är ju professionell talare, utan det blir mera kraft. Man tog till och med kläder av Paulus, lade dem på de sjuka och sjukdomarna lämnade och de onda andarna drevs ut av kläder. Det är ju ganska märkligt faktiskt, Apostlagärningarna 19. Jag berättade faktiskt, jag hade förmånen att predika på Guds kraft i på klockan 10 idag. Och jag berättade den här berättelsen då, så var det med då, så var det 2 gånger. Men sångarna sjunger ibland samma sång 2 gånger i flera möten i rad, kan jag ju säga samma berättelse. Alltså, det här inträffade min pappa. Jag kanske har berättat det förut, men jag säger det igen. Min pappa växte upp, min farfar var med och byggde upp Philadelphia-församlingen i Stockholm. Han var så kallad ledande äldste. Om man går in i Philadelphia, om inte det blev nedtaget nu, jag vet inte vad som hänger på väggarna, men alltså, så var det en stor affisch med Levi Petrus med jättebild. Levi Petrus var en av förgrundsgestalten i svensk pingstväckelse, när det var pingstväckelse. Så, och då en stor bild på Levi Petrus, och sen är det 5 halvstora bilder på ledande äldste, sen är det, tror jag, 70 stycken små bilder.
Och en farfar är en av de här ledande äldste. Oj, vad de bara, det hände mycket. Alla blev frälsta i farfars familj, utom pappa. För pappa var musiker och han tyckte han ville inte bli pingstvän. Han var ute och spelade på pubbar, han var ute och spelade på danssak och nästan lika duktig som ni. Men han drack sprit och han rökte och han ville inte sluta med det. Och han var ingen parksbänksalkoholist, men han blev beroende av det där. Men de bad. Vid 26 års ålder, pang, blev han frälst. Träffade min mamma. Tänk vad härligt att hon träffade min mamma. Min mamma har ju varit som en mor för mig. Men i alla fall, vi blev tre syskon. Och pappa gick 3 månader på bibelskola. Sen ut på fältet. Nu går man 3 år och hittar inga fält, va? Ut på fältet till Värmland. Till Värmland. Så jag talar värmländska. Det är sant. Och han var duktig att sjunga och spela och tala. Så pappa började få lite kallelser. Han var pastor i en liten Philadelphia-församling i norra Värmland. Mot norska gränsen till. Och vid ett tillfälle berättas det att han var på väg på tåg till ett tältmöteserie. Ensam. Och när han sitter där så är det som att det kommer mörka krafter över honom. Det finns alkohol i restaurangvagnen. Det är ingen som ser det. Är det med mig? Och så, jag är pingstpastor. Jag är frälst. Jag är gift. Jag vill inte. Han kämpade. Plötsligt öppnas dörren. Alltså, min pappa sitter där. Plötsligt öppnas dörren i den här vagnen han sitter i. Och jag ska inte gå i bild här nu. Så ni inte tror att Jesus har kommit tillbaka. Men så kommer en man in. Där sitter pappa. Mannen heter Tage Sjöberg. Han var far till Stanley Sjöberg och Kjell Sjöberg. En gudsman. Han kommer in. Och när han går förbi min pappa. Pang! Så blir min pappa fullkomligt löst. Och Tage Sjöberg bara gick vidare. Och oss veteligen fick han aldrig reda på att han var till befrielse. Runt Tage Sjöberg fanns en atmosfär av befrielse. Det räckte med att han gick förbi pappa så han var helt löst. Och pappa satt och grät och grät och grät. Jag tänker så här. När Jesus säger, när du ber, gå in i din kammare och stäng din dörr. Be till din fader som är i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig med sin närvaro. Det är inte en bil till. Eller en kostym till. Det är närvaro. Han trivs hos dig. Och trivs han hos dig, trivs inte demonerna där du är. Are you with me? Är du med mig? Alltså, någonstans märks det i andevärlden. Vad vi gör ändå. Och vi behöver alla nåd. Vi behöver alla nåd. Så ta inte emot någon fördömelse nu. Vi behöver alla förlåtelse. Men det finns mer, en knutta av Guds natur hos oss. Det händer någonting. Jag var i ett möte en gång, predikade. Och jag står och predikar så här. Och här sitter pastorn och teamet som jag kände. Där satt en främmande man på första bänken, så här lite udda. Jag satt där första bänken. Och mitt i min predikan. Så, varför säger du så där? Säger han. Och jag bara känner din ande. Och jag säger, tig i Jesu namn. Här är jag som talar. Jag är lite så här omild ibland. Alltså. Jag är oerhört trevlig. Alltså, så att, är det säkert? Min fru, alltså, hon är nåden personifierad. Och jag är sanningen. Så nåd och sanning tillsammans funkar bra. Men i alla fall, tig. Och jag kände, oj hjälp, nu hela församlingen. Och efteråt gick jag till pastorn. Vad var det där för någon? Det är ordförande i församlingen. Va? Han har ju problem, jag vet det. Men han har en stor familj och det är mycket pengar, va? Så att jag menar så, ja, det dröjde inte länge förrän pastorn också hade slutat. Det var den femte pastorn på 2 år. Alltså, är det med mig? Alltså, när det blir hett, då kommer saker upp till ytan. Därför Gud, allting pressas upp. Det är ju inte så att demonerna jagade Jesus. Och Jesus jagade inte demonerna. Men de kunde inte vara tysta. Vad har du med oss att göra, du Guds helige? När han var på ett möte i en synagoga.
Har du kommit för att plåga? Han var över på Gedardas område. Har ni hört det där? En man som hade stor legio i sig. Och han kommer. Och så plötsligt börjar demonerna säga: vad har du med oss att göra? Du Guds helige. Vi vet vem du är. Det är ju rätt intressant. De bästa teologerna i Nya Testamentet, det är bedjarna och demonerna. Demonerna är superbra teologer. De vet sanningen. Värsta är religiösa personer. Och hedningarna vet ju ingenting. Ja, men alltså seriöst. Och vi vill inte köra demonvägen, då kör vi bönevägen, va? Så vi vet, när Jesus bärs fram i templet som ett barn, då kommer bedjarna och profeterna fram. Nu har vi sett Guds helige. Profeterna och bedjarna ser det först. Och demonerna vet. Ja, men alltså, älskade vänner, vi har världens kärnvapens kraft i bönen. Det är sån våldsam kraft. Men vi, hade jag varit jävla, så jag skäl trohet till Bibeln och jag skäl bönen. Håll på med någonting. Kan inte bli lite religiösa här inne? Vill du att ingenting ska ske? Tillsätt en kommitté eller något sånt där. Alltså. Min älskade vänner, bönens ande, det går, alltså, djävulen klarar, alltså, han klarar inte av det. Alltså. Och är det så nu att du har människor som är bundna, de kan vara långt borta. Hennes dotter var ju inte där. Ja, jag är inte teologisk, jag kanske har massa så. Du, de vill bli av med mig. Vad det än är, träng på. Men du kommer att bli kränkt. Och nu ska jag säga en viktig sak. Jag ska gå till landning nu. För det var det här jag skulle säga. Och jag har lärt mig en sak. Har du sagt det du ska säga, så säg amen. Då blir du populär. Så. Men alltså. Alltså. Vi behöver. Vi måste. Bli den som har med Gud att göra. Blir ständigt egentligen. För när hans helighet kommer, så avslöjas det så mycket inom oss. Så på ett sätt kan man säga, vi blir kränkta hela tiden. Men det är meningen. Jag jobbar ju som ledarskribent, och jag har så mycket mejl som kommer. Alltså, när man säger saker och ting, så kommer det här att du kränker folk. Ja, men evangeliumet är mening. Det kallas för att man avslöjar synd. Jag behöver också omvända mig. Jesus kallar sin bästa medarbetare för tig, Satan. Han säger tig Satan till Petrus. Det är ju kanske inte. Vad säger arbetsgivarföreningen? Alltså det är liksom. Men det var sant. Vi behöver omvända sig varje dag. Men vet du varför? Varför var Zlatan så duktig fotbollsspelare på sin tid? Är det därför att han tränade slappt och likid? Eller för att han ständigt blev slipad? Det är därför att han ständigt blev slipad. En professionell musiker, när jag ser någon som du här nu, syster, eller som sätter sig ner och spelar pjol, jag vill också ha den här friheten, men det är tack vare ständig disciplin som du blir fri. Gud älskar dig som den han älskar, tuktar han. För att du ska bli bärare av kraften. Man släpper inte starka vapen i ett barns hand. Men i mogna män och kvinnors hand kan man släppa starka vapen. Är ni med mig i tanken här? Det finns mer. Det händer ingenting i våra kyrkor. Nej. Det händer ingenting. Men har du funderat på varför det inte händer någonting? Nej, jag orkar inte ens tänka. Okej. Okay. Ja, men hur? Och vi behöver ju också smorda män. Och smorda personer, kvinnor och män. Som är smorda av Gud. Där en timme känns som 5 minuter. Är det inte smörj, så känns ju 5 minuter som en timme. Det var någon som frågade så här: vet du vad smörj är? Nej, jag vet inte, men jag vet sannolikt någon inte har det. Va? Så att det jag menar är, vi behöver närvara av den helige ande. Där Jesus var, då händer det också saker. Ja, jag öste på lite här nu, men jag kände så här. Jag har skrivit en bok som heter Makt med Gud. Finns där ute om du är intresserad av den. Det är inte den som är viktig i Bibeln. Men det kan vara en liten guide kanske till någon. Okej. Okay. Tänk om vi kunde besluta oss. I det här rummet finns tillräckligt. Det finns tillräckligt med människor för hela det här landets frälsning. Skulle vi alla bli bärare av full kraft? Det räcker.
Alltså det räcker för Sverige. Men vi har så oerhört mycket av egoism och kött. Vi behöver hela tiden korsfästas, korsfästas. Så lever inte längre jag. Kristus lever i mig. Arbeta på er frälsning, säger Paulus i Filipper 2. Arbeta. Okej. Sträck dig mot här. Börja ropa till mig. Och ska jag sluta med Guds telefonnummer. Vet du vad Guds telefonnummer är? Bra, syster! Vem var det? Åh, Gud välsigna dig. Dubbel välsignelse över dig. Jeremia 33:3. Följ med mig till Jeremia 33:3. Guds telefonnummer. Halleluja, Jesus. Min dröm är ju, vi har ju en vision i Sigtuna, att bygga torn. Vi ska bygga torn. Där vi, ja, bokstavligen, så där vi högst upp läser Guds ord. Det läses 24 timmar om dygnet. Inte predikas och babblas, bara läses i realtid. Och sen på mellanvåningen så har vi vårt bönecenter där vi ropar. Och sen läggs ner. Fikar vi. Lyssna. Ropa. Fika. Halleluja. Inte bara våning ett nu, broder. Utan lyssna på ordet. Vi ropar till Gud. Och vi har gemenskap. Det kallas för Nya Testamentets koinonia. Det är gemenskap, församling. Och det här är, lyssna med vän. Du som vill ha ett spännande liv. Gud säger, absolut in i en viss specifik kontext. Men det är samma Gud och samma behov. Ropa till mig! Så ska jag svara dig. Och låta dig höra om stora och ofattbara ting. Som du inte känner till. Ropa till mig. Så ska jag börja tala till dig om stora och ofattbara ting som du inte känner till. Det är helt fantastiskt. Gud kan förvandla er gubbar här nu. Ni har kommit här nu. Två unga män här, va. Alltså kom igen nu. Ropa till Gud alltså. Det här kan bli en, alltså det här kan bli en fantastisk plats. Det är för liten kyrka. Varför bygger ni så liten kyrka? Alltså, är det med mig? Men man kan ha möten flera gånger. Gud. Det är inte Gud som är problemet. Ropa till mig så ska jag visa. Jag vet exakt nyckeln för den här staden. Jag vet allt, säger Gud. Ropa till mig. Ja, men kan du inte ge oss det ändå? Nej. Ropa till mig. Den som ropar får. Den som söker finner. Den som bultar ska dörren öppnas. Jag tänker så här, vi behöver kliva in i skriftens ordningar. Börja tro på det vi predikar. Halleluja, Jesus. Och så kommer de här övernaturliga grejerna. En av mina favoriter i Bibeln är ju Daniel, va? I gamla, alltså du vet Daniel, va? Förd i fångenskap till Babel som tonåring. Denna judiska pojke i världens världsrike med en demonisk Nebukadnessar alltså. Och han hade två saker. Han hade rättfärdighet. Han hade en helhetslängtan. Det var angeläget för Daniel att inte orena sig. Jag vill inte orena mig. Jag kan inte bestämma för jag är fånge här. Men det är angeläget. Vad är angeläget för oss? Seriöst. Men han hade också, och Gud förlänade honom med gåvor av övernaturlig art. Jag ska berätta en egen berättelse här till slut nu då. Min son kommer in till mig. Han är 9 år gammal då. Nu är han höjdare inom någon datahistoria. Men 9 år kommer han. Pappa, Gud har pratat med mig i natt. Men vad härligt, vad sa han? Du ska berätta för mig vad jag har drömt. Och du ska berätta vad det betyder. Och jag börjar skratta. Alltså, det är precis så här som Nebukadnessar sa. Ni vet, Nebukadnessar drömde ju. Han drömde om en jättebiskop. När jag läste, han drömde om en jätte. Och han kallade samman alla kaldéer och spåmän, inklusive David, för de tillhörde det skråt. Han säger, nu ska ni tala om för mig vad jag har drömt och vad det betyder. Och gör ni inte det kommer jag avrätta er. Det var lite andra arbetsförhållanden på den tiden. Jag kommer avrätta det. Ja, men ingen har begärt. De var helt förtvivlade. Bara tala om för oss lite. Nej, ni försöker vinna tid. Jag kommer avrätta er alltså. För på den tiden trodde man att gudarna talade genom drömmarna. Framförallt till kungar och ledare. Och i det här fallet hade Gud talat.
Daniel går in med sina vänner och börjar be till Gud. Ropa till mig. Han uppenbarar drömmen. Och så vet ni, rest is history. På en gång fick han upp i maktens position. Nioåringen kommer till mig och säger, pappa, jag har drömt. Och du ska tala om för mig vad jag drömt. Och jag börjar faktiskt skratta faktiskt för jag tänkte, alltså det var så nebukadnestiskt. Och plötsligt säger Gud, hjälp mig. Och plötsligt ser jag drömmen innan mig. Du befinner dig på en öde ö. Och du har hav runt omkring. Och ett odjur har bitit människor som drunknar. Och du vill rädda dem. Han börjar gråta. Det har jag drömt om. Så utspinner sig ett samtal mellan en nioåring och en pappa. Om den kallelse som jag då redan såg han hade. Han är ju han är väldigt duktig på ettor och nollor om man säger så. Och vet vilka krafter som det finns i spelvärlden. Det är jättemånga som är bitna av en djävul. Va? De drunknar. Jag går inte in på det nu. Jag bara tar som ett exempel. Han kan uppenbara ting som du inte kan plugga dig till. Du kan inte diskutera det till. Eller hålla varandra i handen och bara mysa oss till. Man ropar. Fader, jag tackar dig för mina syskon här i Vetlanda Fri och andra som lyssnar på den här undervisningen. Här är vi är barn till den levande guden. Vi har blivit delaktiga av gudomlig natur. Vi har adopterats in i din familj. Vi tillhör dig. Men du har sagt att det finns mer. Stora och förundliga ting väntar på att uppenbaras för dig som du inte känner till nu. Ropa till mig. Då ska jag svara dig. Skulle då inte Gud låta sina utvalda? Fader, vi tror på skriftens ord. Låt den här kvällen bli en utmaning för oss. Ja, men vi tar ett steg djupare in i kraftkällan. Vi tar ett steg djupare in. Vi har inte svaret, sannoliken inte för det här landets behov. Du har det. Du är lösningen. Lösningen är inte nya strukturer eller nya ting. Lösningen är din närvaro. Förvandlade människor förvandlar människor. Det är lösningen. Det är människan som är din metod. För att jag tackar dig för mina syskon här. Och tack för att det finns hopp. För de som är förtvivlade över att inte kanske nå sina barn. Som är plågade av onda andar. Långt härifrån. Men du hör när vi tränger oss på. Och även om vi kan upptäcka och uppfatta ibland som att du sover. Vi tränger oss. Vi väcker dig. Vakna Gud. Vakna Gud. Du är vårt enda hopp. Precis som den syrisk-feniciska kvinnan. Hon visste. Du är mitt enda hopp, Jesus. Jag är teologiskt fel kanske. Jag kommer för tidigt. Men du är mitt enda hopp. För dessa dina ords skull. Ditt barn är fri. Fader, ge oss den här trons ande. Låt det sås in i våra hjärtan ikväll. Så när vi går härifrån om en stund. Så bär vi det inom oss. Du är vårt enda hopp. Till vem skulle vi gå? Vi kommer en gång till. Och en gång till. Halleluja, Jesus. Ska vi stå upp tillsammans? Ni har suttit länge nu. Då tar vi en liten stund av närhet inför Herren. Den här kvällen kanske egentligen inte i första hand är till för våra onda knän. Och vi har så många behov. Och det är inte oviktigt. Men egentligen är det till för mycket större saker. Va? Det är till för människor som är bundna och plågade av onda. Svensson där ute och många av våra nysvenskar är plågade av onda andar. Bundna i falska religioner. Bundna av en underkastelsens demon. Och område efter område. Man behöver bli fri. Fri i namnet Jesus. Fri ifrån bundenhet. Andra är bundna i identitetskriser. Man har blivit hjärntvätt. Man vet inte vem man är. Gud sätter dig fri. Ja, men min dotter vill inte prata med mig. Nej, men hon nej. Men du vill prata med Gud. Det är inte henne det handlar om nu. Det är du som är lösningen till hennes problem. Och därför borde vi egentligen inte unna oss någon vila. När några nära och kära. Jag vill också säga det. Jag hinner inte ta in det nu. Vi undervisar. Vi tror på the courtroom of heaven. Vi tror på att om du är och har barn och barnbarn. Det finns någonting av auktoritet du har. Ja, men mitt barn är vuxen nu, men du är fortfarande mamma eller pappa. Det
det är någonting av släkt. Du har en auktoritet. Och börjar åberopa ditt barns frälsning. Ofta när barn blir frälsta, eller kanske i sen ålder, så har det funnits en bedjande mormor eller en bedjande mamma. Det har funnits någonting. Gud kan frälsa andra också, självklart. Det är bara det att det finns en extra auktoritet. Så unna dig inte ro förrän det är seger. Halleluja Jesus. Vi prisar Herren en stund, och jag tänker redan nu, vi ger väl tillfälle här för du som vill ha förbön, kanske i första hand för någon annan som du vet är plågad, och du vill ha kraft att fortsätta orka be, för det är som att himlen ibland är tyst, va? Du har inte de här bröden. Tre bröd var det. Vad konkret bön. Men han bad inte om ett bageri. Han bad om tre bröd. För det var det han hade behov av. Börja specifikt. Gud, min dotter behöver bli fri. Min pappa behöver bli befriad från vad det nu än är. Eller vad det än är. Så om du vill, så kom gärna fram. Så ber vi en stund för dig. Och med bönens ande över dig. Och vill du stå kvar, så gör det och prisa Herren.